Dagens predikotext är hämtad utifrån Johannes evangeliet kapitel 6. Och vi ska läsa några verser därifrån med början från vers 33. Brödet från Gud är det som kommer ner från himlen och ger världen liv. Herre, sa de, ge oss alltid det brödet. Då svarade Jesus, jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig mer bli hungrig. Och den som tror på mig ska aldrig mer bli törstig. Vers 48 och framåt. Jag är livets bröd. Era förfäder åt manna i öknen och de dog. Men brödet som kommer ner från himlen gör så att den som äter av det inte dör. Jag är det levande brödet som har kommit ner från himlen. Om någon äter av det brödet kommer han att leva i evighet. Och brödet jag ska ge er är min kropp. Jag ger den för att världen ska få leva. Vad är det vi pratar om idag? Jo, vi pratar om att Jesus är livets bröd. Strax innan de här verserna vi läste så hade Jesus demonstrerat att han är Herren, vår försörjare. Han hade gett tusentals människor bröd och fisk genom ett under. Han hade lärt sina lärjungar att be Fader vår bönen, där det också står att ge oss idag vårt bröd för dagen. Så Jesus har både demonstrerat och han har lärt oss att Gud är vår försörjare. Att han kan mätta våra behov i den här världen. Han vill inte att vi ska gå hungriga. Han vill inte att vi ska gå otillfredsställda. Han vill möta vårt fysiska behov. Men nu har folket kommit till Jesus igen. Och de är uppfyllda av det här miraklet Jesus har gjort. Att oj Jesus, du kunde fylla våra fysiska behov. Och de är jätteglada över det. Och Jesus börjar undervisa om någonting djupare. Att det finns ett bröd som inte bara mättar vår mage utan vårt hjärta. Det finns ett bröd som inte bara ger liv en dag utan den ger evigt liv. Och han säger, jag är det brödet. Jesus är livets bröd. Och vi behöver ställa oss de här frågorna. Vad mättar oss i livet? Vad tillfredsställer oss? Och vi kan bara konstatera en sak. Det är det att vad vi än fyller oss med i det här livet räcker det inte till. Vi kan få kickar i livet, vi kan få upplevelser, vi kan mätta vår mage med god mat och mätta vår själ med litteratur och tv och annat. Och den som har varit i nyandlighet kan mätta sina nyandliga liksom behov med det. Men allt är som en fat med godis jämfört med Jesus. Och vad jag menar är, det är att du kan inte leva på socker. Det är gott ett tag, det ger en kick, en sockerkick. Men till slut så börjar du hungra efter någonting djupare, någonting bättre, någonting som kan mätta dig på djupet. Jag vet att du känner igen det här säkert. Att när du lever på skräpmat ett tag så känner du att nu skulle jag vilja ha potatis eller potatismos med köttbullar. Du vill ha något mer än bara socker. Så är det med Jesus också. Jesus ger dig inte bara andliga kickar, han ger dig något djupare än så, han ger dig evigt liv. Han säger så, Guds bröd är det bröd som kommer ner från himlen och ger världen liv. Inte bara upplevelser, du upplever ett liv tillsammans med Jesus. Och jag skulle vilja ge dig tre stycken tankar angående Jesu uttalande om att han är livets bröd. Och den första tanken jag vill ge är just detta att Jesus, han gör sig själv tillgänglig för människan. Och du vet, när jag har rest en del på mission och i länder och jag fascineras över en sak. Och det är det att vart jag än kommer så finns det alltid bröd. Bröd i olika former, men bröd är det. Det är limpor, det är rostat bröd, det är libabröd, det är rågbröd. Vart jag än kommer så finns det här som en basmat. Bröd. Så bröd är någonting som du och jag kan hitta överallt i världen i olika former. Och du vet, i Jesu tid så var kulturen byggt, alltså matkulturen var byggt runt brödet. Idag i vår värld så är den byggt mycket på köttet då. Men kött under Jesu tid, det var för de rika, det var för de som hade pengar. Däremot var bröd tillgängligt för alla och därför tror jag att Jesus säger att han är livets bröd. För att visa dig och mig
Att han är tillgänglig både för den fattige och den rike. För den rike äter bröd, den fattiga äter bröd. Så när han säger jag är livets bröd, då skickar han signalen. Jag är tillgänglig för dig. Jag finns till för dig. Du kan få del av detta bröd. Du kan få del av det här livet. Du kan få smaka livets bröd. Det står så här i Jesaja 57 och 15. För så säger den höge och den upphöjde, han som tronar för evigt och heter den helige. Jag bor i det höga och heliga, men också hos den som är förkrossad och har en ödmjuk ande. För att ge liv åt det ödmjukas ande, för att ge liv åt det förkrossades hjärtan. Det här tycker jag är underbart, fint, vackert, fantastiskt. Gud har två adresser. Han säger han bor i det höga och det heliga. Han är upphöjd över allt annat. Men så säger han också, jag har en till adress. Jag bor i slumkvarteret. Jag bor hos den som är förkrossad. Jag bor hos den som är syndig. Och det är det Jesus vill förmedla när han säger jag är livets bröd. Det är alltså synonymt med jag är tillgänglig för alla. Jag är tillgänglig för dig. Du behöver inte vara fin för att ta del av livets bröd. Du kan komma precis som du är. Äta av det här brödet. Min andra tanke runt det här med att Jesus är livets bröd är att han kan mätta oss på djupet. Och vi har varit inne på det lite grann också. Att Jesus, han mättar dig och mig på djupet. Som jag sa innan så det är gott att äta godis, men vi kan inte leva på godis. Så jag vet inte om du har hört om en man som heter Morgan Spurlock. Han gjorde ett test, en undersökning, då han levde 90 dagar på McDonalds mat. Han åt alltså på McDonalds dagligen i 90 dagar. Då hände detta. Han gick upp i vikt. Hans kolesterolvärden gick upp, självklart. Hans känsloliv började förändras. Han blev mer förargad och liksom humörsvängningar kom. Och det tog honom 14 månader att bli återställd efter den här 90 dagars kuren med McDonalds, eller hur man ska nu säga. Jag vill använda det här som ett exempel. Den här världen erbjuder väldigt mycket som vi tycker är gott. Alltså McDonalds mat kan ibland vara gott att äta, men vi kan inte leva på det. Jesus säger att han är livets bröd och den som äter av mig får evigt liv. Det världen har att erbjuda, det är kortvarigt. Det är en kick, det är en upplevelse. Och många gånger leder det till dåliga resultat i våra liv. Men när vi äter av Jesus, då får vi liv. Och han förbereder något för dig. Det står så här i Saltaren 23 och 5. David skriver, du dukar för mig ett bord i mina fienders åsyn. Gud dukar någonting gott för dig. Det vill säga, kristendom handlar inte om att vi ska hålla oss borta från saker. Det är inte i första hand det som Gud säger. Kristendom handlar om att Gud erbjuder oss någonting bättre. Han dukar för oss någonting bättre. För många gånger har vi tänkt så här, kristendomen det är bara en lagbok. Den här boken, Bibeln. Det är bara en lagbok. Tvärtom. Världen erbjuder någonting. Men Gud säger, jag dukar åt dig ett bord med någonting bättre. Och då kan du sätta dig vid det bordet istället. Det vill säga, du har något bättre framför dig med Jesus. Och då är det så här, jag vet inte när du var liten om det var så att du lekte ute på i gården liksom. Och så kunde mamma eller pappa öppna fönstret och ropa, nu är det mat. Vilket signalerar att nu ska barnen komma in och äta. Så gör Gud med dig och mig. Han öppnar upp himlens fönster och så ropar han, det är dukat, det är färdigt, kom och ät. Men då gäller det för dig och mig också att springa in. Och äta det Gud erbjuder. Så för det första, Jesus är tillgänglig för dig. För det andra, Jesus vill mätta dig på djupet. För det tredje, Jesus är trofast ända till slutet. Det är min tredje och sista tanke. Det står nämligen så här i vers 47 i Johannes 6 som vi läste. Ja, sannerligen säger jag er, den som tror har evigt liv. Jag är livets bröd. Era förfäder åt manna i öknen och de dog. Men brödet som kommer ner från himlen gör så att den som äter av det inte dör. Jag är det levande brödet som har kommit ner från himlen. Om någon äter av det brödet kommer han att leva i evighet. Och brödet jag ska ge er är min kropp. Jag ger den för att världen ska få
leva. Det finns en story i Bibeln som Jesus refererar till, nämligen när Israels folk hade kommit ut ur fångenskapen i Egypten. Då för Gud dem, han vill föra dem in i det förlovade landet. Men mellan det förlovade landet och Egypten fanns en ökenperiod. Och du vet, du hittar ju ingen mat i öknen. Det gör du ju inte. Lite kanske såna här, vad heter det, ormar och skorpioner och annat sådär som inte är gott att äta. Vad Gud gör då, det är att han gör ett mirakel. Varje dag under deras period, det var 40-årig period i öknen, varje dag försörjer Gud dem med mat. Han skickar dem manna, och det är det Jesus säger. De åt av det brödet. De fick det mirakulöst. De åt av det, de dog. Men poängen här är, det är att Gud är trofast. Faktum är att Israels folk hamnade i ökenperioden för att de inte trodde Gud. Gud hade lovat dem ett förlovat land. Gud sa, där kommer det flöda av mjölk och honung, det vill säga allt kommer vara välställt, det kommer vara gott. Men folket var rädda att gå in och inta det landet, så de stannade kvar i öknen i otro och uppror mot Gud. Ändå visar Gud sin trofasthet och mättar dem varje dag i 40 år. 40 år får de mat, bland annat manna, bröd att äta. På samma sätt så som Gud visade sin trofasthet till Israels folk vill han nu visa sin trofasthet till dig och mig. Jesus säger, han ger sig själv till oss. Han ger sin kropp för att vi ska ha liv. Och det är det han talar om. Han talar om sin korsfästelse. Han talar om att han dör för vår skull, för att vi ska få evigt liv. Och där är Gud trofast. Gud håller sitt ord. Och Jesus säger faktiskt i samma kapitel i Johannes 6 att den som fader ger till honom kommer han inte kasta ut. Det här är en fantastisk löfte. Att de som tillhör Jesus, de kan vara trygga hos honom. Hur bakas bröd? Jag vill avsluta med det här. Hur bakas bröd? Jo, bröd är en deg som man knådar, som man slår på, som italienare kanske slänger upp, jag vet inte. Men man bankar på det, man knådar det, man liksom formar brödet. Så sätter man den i ugnen. Och i ugnen utsätts den för en enorm hetta. Så kommer den ut och så bryter man brödet. Det var det Jesus gick igenom när han dog för vår skull. Han blev misshandlad. Han blev korsfäst. Han gick igenom en smält ugn för din och min skull. Resultatet är ett bröd som vi får bryta och äta för att få liv. Han är trofast. Han vill mätta dig på djupet. Och han är tillgänglig för dig alla dagar. Kom ihåg detta. Och när du väljer Jesus, då kommer du ha tillfredsställelse i livet som inte några kickar eller upplevelser kan rå sig på. Gud välsigne.